Ja, då var det dags för en liten update i mina burkar igen. Det var ett tag sedan sist, så nu finns det väl något intressant att komma med kanske. Filamentbarberna har fått flytta ut från den här burken nu. De blev lite för stora och stökiga. Den är rätt låg den här burken, den är bara 35 cm hög. Och när de blev stora så blev de lite för stökiga, så det var svårt att få i något käk i etroplusen här. Men nu rullar det på. Snart ska etroplusen också få flytta. Fortfarande en klar favorit här hemma. Och jag har ju etroplus maculatus sedan tidigare också. Och idag var jag och hämtade den tredje arten Etroplus suratensis, så de får gå i makulatusens gamla burk en stund. De är ganska små, de är väl runt en 4-5 cm någonting. Så jag vill inte släppa ihop dem med filamentbarberna och makulatusen riktigt än. Först och främst tänkte jag att de skulle få gå i karantän en liten stund, se till att de käkar som de ska och att de är okej. Och sen så skulle det inte skada om de fick lägga på sig någon centimeter innan de flyttar över till en annan burk. Och kanarensisen, de ska få flytta ut hit till vardagsrummet till 375an som jag haft sedan tidigare. Nu syns det inte så mycket vad det ska bli för något, men det är på gång i alla fall. Här har vi mina ramborna. De växer och kör på. Leker frekvent, men det blir liksom inget av lekandet. Men det är kul att se lite rosa romkorn ibland i alla fall. Väldigt rolig fisk det här faktiskt. Totalt oblyg och extremt nyfikna. Är man i och pillar med fingrarna i burken så är de där direkt. Ja, de är snygga. Sen kan vi gå vidare ut till hallen. Lilla SA-burk här på 300 liter. Lite sterbaj har flyttat in. Och sen är det ju gejerna då som går där i. Rätt trevlig liten burk faktiskt, tycker jag. Har även lite älgmalar där i, men de ser man ju aldrig röken av, så att det är ju frågan varför man köpte dem. Det vet jag inte riktigt. Trodde att det var kul, upptäckte att det var inte så jättekul. Sen har vi då det som gör att det är lite stökigt här hemma för tillfället, är att jag håller på att flytta över burkarna till ett nytt fiskrum, akvarierum. Så att här har jag införskaffat en ny burk som står på den gamla ställningen. Jag gjorde mig av med ramakvariet där det satt moduler på bakrutan. Och det här är en helglasburk med samma mått. 200 lång, 70 djup, 60 hög. Så det är exakt samma mått. Men inga moduler på bakrutan, så det blir lite mer utrymme. Så det är hit suratensisen ska flytta sen då. Så makulatusen och filamentbarberna har fått får inviga, så får de lägga på sig lite. Det kanske märks varför det blir lite stökigt i en burk som är som en 375 i bottenyta men 35 hög med de här livliga fiskarna. Jag gillar dem jättemycket, men de är ju galet livliga, speciellt vid matning. Då är total urspårning kan man säga att det blir. Och här i då så har jag ett, ska vi se, kunde man ha planerat lite bättre innan, men här har jag ett
mitt droppfilter jag drar ut. Det behöver jag ju förresten inte hålla på och visa det. Men så här ser det ut invändigt i alla fall. Med, kommer droppfiltret in där. Och det är gömt under, det var ju fin bild, kolsvart. Och sen är det en FX6. Men droppfiltret driver jag nu istället för att jag kör med FX6. Så kör jag med en vanlig cirkulationspump istället. Som drar 2400 liter i timmen. Och det är, FX6 ska ju dra, ja, vad är det, 3000 eller 3,5 eller vad det är. Men det är ju utan filtermaterial det. Så att det är ju inte i närheten av samma tryck när man kör med FX6 som det blir med den här cirkulationspumpen. Så det känns som en bra lösning. Får man lite fart på vattnet genom filtret. Och sen så får FX6 stå för lite mer mekanisk filtrering då. Ja, så här ser den ut för tillfället i alla fall. Får vi se hur, om jag ska behålla det här utseendet sen eller om det blir någon ändring. Sen är tanken då att ställningen ska stå där det står en massa prylar här nu. Som är bland annat till för att jag ska bygga ihop 375 liters burken. Lite filter, material och lite en FX6. Där ska jag driva ett droppfilter med FX6 så som jag har gjort förut. Mest för att det låter ganska mycket mer när man har mer flöde genom det. Det kanske hörs till och med. Men och sen så behövs det inte lika mycket filtrering i 375 liter såklart. Med så få fiskar. Jag ska utöka gruppen med kanarensis, men för tillfället är det bara 9 stycken. Ja, det var allt jag hade för den här gången. Ha det bra. Hej!